Välkomna till I just want to be do fotboll. Titta på mig. Det ansiktet ni ser just nu, det är en kille som kan FIFA. Och framförallt, han kan FIFA 18. Va? Är det sant? Shit, vad passande tänker mitt ansikte. Eftersom i dagens video gör vi nämligen i samarbete med EA och FIFA. I dagens video ska vi spela spel. Och inte vilket spel som helst, utan FIFA 18 gjort av EA. Vi är i stolt samarbete med dem den här gången. Vi ska testa hur svårt är FIFA 18 egentligen. Vi vill ju gärna se på oss själva som jävligt bra. Ja, alltså man vill ju gärna se sig själv som en gamer lite till och från. Nej, men inte bara så allmänt såhär, vi är ju jävligt bra liksom på allting. EA lånade ut sitt enda exemplar av FIFA 18 de har för att vi ska kunna visa upp för er hur grymma vi är på det här spelet. På fester till exempel. Alltså man går ju gärna och liksom hänger vid spelhörnan. För det finns ju ofta en spelhörna på såhär fester. Ja. FIFA, det går ju jätteschysst att spela på en fest och då säger man, oh, det där är det ju. Jag ser såhär 3 stycken sida köra FIFA, jag går fram, drar ut kontakten. Kör inget mer, ni är för dåliga. Ah, precis. Det är ett ögonsår när jag ser på det. Ni är för dåliga på att spela FIFA. FIFA har valt ut några lag som de gärna vill att vi spelar som. Vi vill inte heller vara partiska, vi vill inte välja någon sida. Därför har vi tagit fram massa olika lag här. Och så ska vi lotta om vilket lag vi spelar. Så de lagen som finns i FIFA, som FIFA är partner med, de svenska lagen som FIFA är partner med, är ju då Malmö FF. Malmö FF finns i Malmö, som finns i Skåne. Vi kan också spela som Hammarby. Vi kan även spela som IFK Göteborg. Göteborg. Eller varför inte spela som AIK. AIK. Och så finns AIK. Och så eller så finns det DIF. Finns också. Vilket lag är det? Djurgården. Ja. Det här är lagen som vi har att välja mellan. För att det ska bli så opartiskt som möjligt så lägger vi då alla de här lagen i julklappssäcken. Skaka om. Skaka om. Skaka på sig. Skaka på sig. Viktor. Okej. Okay. Vem vill du göra? Aj, aj, aj. Okej, okay, nu bara tar jag någonting här. Det finns ingen som helst liksom tanke bakom vilket lag det blir nu. Hammarby! Hammarby! Det vi ska göra nu, vi ska spela som Hammarby. Och vi ska möta ett av de bästa lagen som finns i hela spelet på den svåraste svårighetsgraden. Och vinna direkt, 10-0, first try, inga problem. Och vi ska köra alla tillsammans i samma lag, för vi vet att det är den absolut bästa sättet att uppleva spelet. Exakt, man kör ju tillsammans. Hammarby! Och vi ska möta... Ska vi ta Manchester United? Ska vi möta Zlatan? Vi möter Zlatan. Är han med nu? Är han skadad? Vi kör mot Manchester United. Manchester United är ett svårt lag. Nybörjare? Nej. Amatör? Nej. Demiproffs? Kom igen. Semi. Att det låter som en dåligt SVT Play program. Semi. Världsklass! Nu börjar jag skulle säga att jag är legendarisk på det här spelet faktiskt. Finns det någon legendarisk som ja, jag ska se. Jag ska se. Åh! Jävlar! Det är perfekt för oss. Legendarisk. Legendarisk. Det du nu ska se är när vi krossar Manchester United som Hammarby 10-0 på svårighetsgraden på FIFA 18. Se och njut. Okej, nu är det dags. Nu är det dags för första avspark. Vart är Zlatan? Jag tror Zlatan är skadad. Jag är röd. Jag känner att jag är blå. Det här håller. Jag är blå. Nej, är vi igång nu? Nu är matchen igång. Okej, det var min första passning. Passa mig, passa tillbaka. Passa tillbaka då! Så, vem var det där? Det var Joel. Det du gör mot... Det här är lugnt, han kommer missa. Åh, skottfinten! Nej! Bam! 10-1, nu är det. Det är lugnt. Nej, Victor. Det är lugnt. Victor, jag ber dig. Nej, bort med den. Det gäller att förvirra AI in också. De har aldrig sett något så här förut. Agera De har aldrig sett någonting liknande. Snart halva matchen gått. De har bara gjort ett. Det är alltid jag som är målet. Fan, bra jobbat. Vi är fortfarande. Det är väl på svåraste. Ja, jag har bollen. Jag har alltid. Bra spelat. Bra spelat. 1-0 bara. Nu kör vi tryhard mode. Nu kör vi på riktigt. Vi ska gå från inte ens vart i deras straffområde till att göra 10 mål. Vad händer nu? Nej, bort med den. Nej, fan. Vad händer? Nej. Nej. Jag kan ha gjort någonting dumt. Jag gjorde något dumt. Joel i målvakt. Jävlar. Man kan se. Hur gör jag från? Det är de vinklar huvudet. Vänster. Där. Men hur fångar jag? Jag menade vänster som... Jag vet faktiskt inte. Jag tryckte åt vänster! Passa! Vem har bollen? Du. Så, tack. Ja, sån. Åh! Spring! Ja, Joel! Spring, Joel!
Ja! Nej! Yes! Vad är egentligen ett att göra mål? Ja. Är det att göra mål i livet? Det specificerade vi aldrig. Nej. Jag tycker vi minst gjort 10 mål som vänner. Nej, oj. Den, jag tar på mig den. Jag tar på mig. Men det andra målet var inte. Vi sa ju 10-3. Så det är ändå 10-3. Vi kan fortfarande hålla det vi lovar. Vad händer nu? Vi förlorade. Ni förlorade. Legendary. Alltså det har ingen någonsin vunnit. Nej. Alltså det går ju inte. Vi sa ju det i början. Vi var jättetydliga i början med. Visst, vi kan köra match på Legendary så ni kan se. Men det är omöjligt att vinna. Det går inte att vinna. Alltså vi gjorde ju en demonstration. Det var ju det som var hela bilden. Vi spelade ett perfekt spel. Och ändå fick vi inte i något mål. Alltså det är så. Ja, exakt. Nu har ni sett. Omöjligt att vinna på Legendary. Världsklass dock. Inga problem. Nej. Världsklass. Inga problem. Jag skulle vilja påstå att vi kan lätt vinna på världsklass. 10-0. Ska vi dra ett nytt lag? Lägg ner Hammarby igen. Det kan ju bli Hammarby igen. Ja. Vi är opartiska. Vi är opartiska. Vad ska man få? Hammarby igen! Nu ska vi köra Hammarby igen. Men vi kanske kan köra mot ett annat lag. Visst, ingen kan ju slå Manchester United. Så jag tycker vi kör Real Madrid. Nybörjare, pissenkelt. Amatör, pissenkelt. Semiproffs, pissenkelt. Världsklass. Skitenkelt också, men vi köper det. Vi köper det. För Legendary var ju omöjligt. Match nummer 2. Nu är 10-0, garanterat first try. Fortfarande. Vart är barnen? Där är han! Får jag vara honom? Nej. Vad hände? Yes! Boom! Ni bara visar såhär, det stod vänskapsmatch. Men det här är fan inte vänskapsmatch. Nej, du ska bara visa vem som bestämmer. Nej. Vänta, vi sa väl. Bra. Vad sa vi, 10-1, de kan få ett mål. Nej. Grejen är den att vi måste först sätta dit dem. Och sen låta dem så här komma närmare. Nu så här, då blir nederlaget desto större. Passa mig här på kanten. Nej, det är som attack. Nej. Men det här är för fan svårare än legendarisk. Nu kör vi seriöst. Okej, ingen. Joel, du ler. Jag vill inte ha något det här. Va? Jag ler inte. Jag vill inte ha något. Så du min så här. Vet du vad? Målis. Han tar den. Det är lugnt. Nej, verkligen bara. Legendarisk är väl sämre än världsklass. Det är därför vi är egentligen, det här är en svårare. Har vi någonsin sagt att vi är världsklass eller? Nej. Det har vi faktiskt inte sagt. Världsklass dock, inga problem. Nej, världsklass, inga problem. Vi är målchanserna på. Fy fan vad störig. Vi bara måste bara få lite tid. Ge oss lite tid. Jag är här, Victor. Jag är här. Nej, inte Joel. Nej, du kommer tappa den. Åh! Varför litar du inte på mig? Åh, nej! Nej, men det är lugnt. Vad fan är det som är lugnt? Det står 5-0. De är så mycket snabbare än också. Ja, men erkänn inte sånt. Men åh! Vad gör målvakten? Han bara står där. Åh gud! Vänta, seriöst. Vi möter fucking. Där är han igen. Han förpackningssnabb. Det är lugnt. Ser du målvakten tog det? Ta det lugnt alltså. Vi ska ha roligt också. Ja, men vi har. Nej, vi ska säga mål 0-7. Ja, visst, jag kan ge det. De hade mer mål. Skott 0-12. Okej, visst, de hade mer skott. Skott på mål. De träffar inte ens mål. Vi har inte missat av alla skott vi har skjutit har vi inte missat ett enda. Nej, de har fan missat 4 stycken. Nej, det är fan sämst. Bollinnehav i procent. Ja. Alltså vi har ju haft den 45% igen. Alltså det är liksom, vi behöver inte ha den mer. Man ska inte behöva ha den mer. Regelbrott, där vann vi. Där vann vi. 3-0. Vi ligger ju så jävla mycket bra där. 3-0, där vann vi. Och sen 2-0 gula kort. Det blir 5. Där vann vi också. 5-0. Jag tycker vi går rast in i halvlek 2. Halvleken där vi gör 10 mål. Passa mig här på. Ja, grymt. Här finns jag, men tackla honom. Bra. Nej, fuck. Nej, ta den. Ta den, nej! Vad fan! Nej! Men nej, inte uppåt! Joel, nej, jaha, vänta, är det fel? Nu är det mål, nu gör de mål. Alltså, vi kan inte lägga ner kontrollerna. Jag sa ju det. Ja! Ja! Nej, det blev straff för dem. Nej! Eller? Varför har du Va? Men jag skulle precis trycka och då tog de bollen. Nej!
nej, vad nej, vi var, men, vi var ju nära. Ja, Viktor höll med, vi var ju nära. Jag försöker, Viktor. Det är svårt. Jag tycker vi kör, ska vi köra all out attack istället? Ja, total offensiv. Ja, men det är vad jag gör hela tiden. Nej, okej, okay, men nu kör vi på riktigt. Nu kör vi på riktigt. Okej, okay, nu passa bak hem. Okej. Vad hände? Vi förlorade. Okej. Vi kanske förlorade den här matchen med 12-0. Grejen är ju så här, världsklass. Jag menar, kom igen, världsklass. Vet ni, alltså, vet ni hur svårt det är? Man måste typ köra varenda dag för alltid. Ja, exakt. Säg någon som har vunnit på världsklass. Framförallt, säg något vi gjorde fel i den här matchen. Säg något vi gjorde fel. Okej, men visst, vi kan sänka till semiproffs. Absolut, det kommer vara för enkelt. Men vi kan göra det för er skull. Ja, vi kör. Alltså nu kommer det ju verkligen vara för enkelt. Det kommer vara för, ja, enkelt. Det kommer vara för enkelt. Ta den på måfå, det blir Malmö FF. Nu är det semiproffs, jag menar det här kommer bli hur lätt som helst. Dessutom, vi kör Malmö FF nu, de kan gå fel. 10-0, enkelt, första försök. Vilket håll ska jag åt? Höger. Säg att och tappa nej! Nej! Ta det lugnt, okej, titta där. Ta det lugnt. Inga dåliga kommentarer nu, på riktigt. Vi gör vårt bästa. Okej, vi sänker då. Vi sänker till, vad är det, amatör. Amatör, det är ingenting fel med det. Nej, alla börjar på amatör. Precis, något sätt. Ja, nu drar vi ett nytt lag. Ska jag dra? Ja, eller jag kan. Ja, jag har ju varit på min uppgift. Det känns som att jag är bäst på det här. Göteborg, IFK Göteborg. Götlaborg. Göteborg. Glenn. Okej, nu ska vi ha Göteborg. Det kommer gå Göteborg. Alla heter Glenn i Göteborg. Det är, det är faktiskt en stereotyp. Det är inte okej. Okay. Inte okej, okay, Viktor. Men jag sa ju inte ens det. Inte okej, Victor. Ibland så är inte saker så som de ser ut. Vi kanske spelar på amatör, men alltså det är ju fortfarande. Det är bra, Emil. Vad betyder ens amatör? Amatör, att man är sämst. Men alltså vet du vad amatör låter? Det låter som musketör. De tre musketörerna. Var de amatörer? Nej, det var de inte. Som man skulle alltså kunna säga att amatör är musketör som är legendarisk. Så det här är egentligen legendariskt. 10-0. Och passa. Ja. Och så vill jag på kanten. Och jag passar hem. Ja. Nej. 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 Yes. Bra tackling, Emil. Det är bra att vi peppar varandra nu. Vi är på offside. Kan du sluta passa någon som är offside? Det är inte mitt fel. Vad är ens offside? Ja, vad är offside? Det är när man inte står på rätt sida av planen och skjuter mot fel och så får man inte passa. Om man inte skjuter i rätt solriktning när månen står som högt. Är det offside? Det är offside. Nej. Jo, när månen är rund. Nej, men det är inte det. Det är inte det. Alltså det är typ så avancerat. Nej, alltså det är jag månen som högst upp. Det finns en knapp som såhär skitnödighetsregler. Kan man stänga av den liksom? Nej. Alltså nu är det faktiskt spelet ganska kul att köra. Det var ju innan var ju jag slänger mig. Du slängde dig onödan. Du slängde dig onödan. Okej, det var offside igen. Jag vet inte ens vad det är. Nej, du har sagt det. Det är inte så svårt att förstå. När månen står som högst och vargen tjuter i högan sky. När tuppen galer på det 12:e klockslaget. Ah! Vad är offside? Nu halvlek. Gör så. Oh! 0-0. 0-0. 0-0. 0. Aj, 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 aj. Lilla Malmö mot PSG. Vi är fan Göteborg, Joel. Lille Victor, vi är inte. Åh, ni vet vad som kommer hända. 10-0. 10-0, absolut. Tittarna, de vet att de kan lita på oss. För vi deliver alltid det vi lovar. Jag står framför mål! Får inte till det? Vem får inte till det? Nej! Vad fick han? Rött mot! Ja! Ja! Eller? Nej! Yeah! Så nära! Men vi får ju ett enda mål så vinner vi! Ni
som tittar på det här, ni kanske tycker så här: shit, det här är inte så kul att se på, för jag kommer aldrig någonsin bli så bra som de som kör. Nej, precis. Men det är så, men ni alltså, får tänka på att vi är proffs på det här. Alltså vi har gjort det för år. Vi är proffs på det här. Vi Joel, du var nära. Ja. Joel, jätteduktig. Ja. Jag vet hur man använder kontrollen. Jag är fri. Nej, men Viktor. Men jag står framför mig. Men glory. Viktor, vi hade fucking golden moment. Är matchen över? Alltså 0-0 i typ som... Ja, det är en celebration! Yay! 0-0! Ja, kolla, kolla, vi fick fett många offside. Och vad är offside? Nej, okej, men Joel, nu är det fan dags för dig att lära dig vad offside är. Läs nu. Offside är en regel inom fotboll. Ja. Som reglerar hur långt upp i planen en anfallande spelare får befinna sig. Historiskt sett så härstammar den från när fullmånen stod som nej, högst. Nej, men nej! Det står det! När fullmånen stod som högst och tuppen galer inom det 12 ska man offra sitt blod. Och då kommer offsiden. Liksom, han kommer smygandes på nätterna och man måste stänga in sina barn i källaren när han äter upp dem. Vi sänker det! Det är för svårt, det är för svårt. Fast vi säger att spelet är svårt! Ni sitter där hemma och ni säger att ni är bra. Ni sitter där och kaxar, men jag har fan svårt att tro er. Alltså om någon av er ens har vunnit på en amatör, så vill jag fan se det. Ladda upp det på YouTube och hashtagga här har du Emil boy. Vilka ska vi vara? Vilka ska vi vara? Hoppas vi får ett lag med match. Djurgården! Okej, vilka ska vi möta? Juventus, de har ju fucking bäst. Visst, vi sänker. Nybörjare, nybörjare, vad ska jag säga? Vi är inte bra. Vi har ju inte ens påstått det. Nej. Så jag vet inte varför ni ska hacka på. Så nu är det dags, den sista matchen. Svårighetsgrad, nybörjare. Jag finns här inne om du skulle få för dig att passa någon gång. Jag tänkte just på dig också. När vi kan passa. Jävlar, vänta, vad händer? Åh, nej! Yes! Eller? Nej! Låg gärna våra spelare i väg! Okej. Men fel håll! Ja! Förtjänar! Åh jävlar, jag bara trycker mig genom försvaret! Han passat! Och missar mot... Okej, på riktigt, vi måste fan sätta den. Alltså på riktigt. Alltså, jag ger upp på oss som grupp om vi inte sätter den. Okej, ifall vi inte vinner den här matchen, då lägger vi ner. Okej, jag har den. Passa mig, passa. Ja, jag ska passa, ta det lugnt. Passa. Jag tänker inte passa. Jag kör själv. Här då, passa mig. Passa. Ta det lugnt, här, Viktor. Passa, jag har spritt mål ju! Viktor. Vet ni vad killar? Nu kör vi! Ja, nu kör vi! Kanske bara tillbaka... AAAAAAAH! Ja! Tvåan, tvåan, tvåan grabbar. Nej! Nej! Det är lugnt grabbar, målvakten är på det. Nej! Alltså de... Alltså, nybörjare, det är så... Alltså, det är... Alltså, vi ville ju bara att det skulle bli en spännande video och att det skulle bli många segment. Det är därför vi inte kört hela tiden, men vi skulle lätt kunna kört så här hela tiden. Som du ser, när vi väl försöker, då kan vi bara springa in bollen. Ja, jag springer in och gör mål, det blir inget svårt med det. 10-0, grabbar, nu kör vi. Nej. Åh! Emil, du vet vad du ska göra. Jag vet vad du ska göra, Emil! Nu kör vi! Ska det vara mål inte? Kom igen Emil! Kan man göra sådär? Kom igen! På riktigt! Jävlar! Kom igen Emil! Målvakten! Ja! Kom igen! Vänt! Nej! Kan man verkligen göra sådär? Ja, jag ska försöka sätta den själv. Jag går och köper den. Nej. Man också. Nu jävlar, jag ska sätta den. Rund. Nu jävlar ska jag lite försöka. Joels femte försök, vad gör man? Här kommer Joel, vi måste genom 10-0. Alltså jag är ledsen, jag måste ta bollen. Nej men vad fan Emil! Vad gör du?
Det bara knocka mig och ta den. Du borde ju fått rätt kort för det där. Nu har du den. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Gol, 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 gol. Vänta! Ja! Ja! Yes! You win! Yes! Yes! Ja! Ja! Vi vann! Vi vann! Vi har verkligen bevisat att vi är de sanna FIFA-törerna. Och vi vann för tusan med 6-0. 6-0. Alltså gud, de kanske vann mot oss med 12-0. En match. Och det var i alla fall länge sedan. Det här har varit I Just Want To Be Cool spelar FIFA 18 i samarbete med FIFA 18 och EA. Och som vi sa i början, alltså, det här var inga problem. Ja, tack för att ni tittade på den här videon. Tack så jättemycket. Gilla, likea och klicka på tummen upp. Gol.